LOL? Hvad mener du? LOL? Alle på hele webben skal jo se dig, når du jobber. Har du set her, Patrick, når der er sådan Marco, en 200-års grab som Marco, der jobber som faren. Se, han er svedt i panden. Jo, men jeg spiller jo ind til YouTube. Jag ser att den kommer välta min spegel. Jag måste hoppa dit. Men pappa! Han bara håller ju så att det ska gå på spegeln. Ja, kom igen Marco. 10 rad. Nu kommer den! Akte Marco. Bare låt sokken være der. Nej, sågen! Ja, men skit i den, for den går ikke sønder. Spring, bort! Nej, den ska ramla ut av sig själv. Det kan den ikke, Marco. Jag som hoppades på en jävla smäll, men den var... Varför de grejerna var